Serious, no serious. Happy. Ooh, the sun came tomorrow again. Belly. Ah, okay. Usyk said I'll take greedy belly. That's a shock.
Ja, jag vet. Han var grym. Jag förstår honom. Hård jävel. Nej, han var cruiserweight. Så han mötte ju Usyk om cruiserweight-bältet innan Usyk gick upp. Ja, exakt. Knocka honom. Ja, det var han sist. Bra på fötterna. Och jag tror det är den bästa chansen du fick. Ja, håller med. Med Q-Rugel är ljuset inte lättare. Q-Rugel slänger med. De försöker göra det matchen. Nej, nej. Han vill tjäna pengar. Q-Rugel är ljuset. Q-Rugel är gammal. Okay.